Södertälje. Det är med Klara Lundqvist, nummer 7, Ellen Åström 5. Ännu inga poäng gjorda efter en minut. Järn igen med bollen. Mack Borkel, så hon går för trean. Ja, det gör hon rätt i. Ja, det är inte någon zon, men det är en väldigt saggande man-man. De tar ordentliga steg tillbaka från sina motspelare, Norrköping-tjejerna. Järn går upp väldigt enkelt där. Väldigt fysiskt spel där inne mellan guardsen. Karaoglan får stå i sitt favoritläge och fyra i vägen trea. Den sitter. McCorkel bestämmer sig för att attackera gorgen. Gör det bra. Och snabbt vänder täljespelet. Ja, det här är vad de eftersträvar. Trajkevska ut i Mikaela Gustafsson. Här sitter den. Trajkevska lämnar över till Klara Lundqvist. Och så hittar vi Ellen Åström där nere som vänder till Mikaela Gustafsson. Och det är två enkla poäng. Burnett med bollen. Ja, varför inte skjuta när man är het? Sugel på meritlistan, det är inte illa. Burnett med bollen. Ja, varför inte skjuta när man är het? Försvarar på Åström. Ja, byter ganska ofta. Snabbt uppspel av Telje. Ja, det är det där de eftersträvar. Bra vändning av Gustafsson där i det läget. Spänningen stegras. Taylor har bollen. Går in i mitten. Stål igen. Ja, hon hittar rätt igen. Då kunde vi lika gärna hållit i den om hon, om de ville använda tiden. Det är chans för Telje att göra poäng. Och det gör också Torovic. Vi har 66 lika. Och naturligtvis tar Viktor Bengtsson den sista timeouten. Patricia Elias får sista skottet. Och hon bränner den och McCorkle har returen. Och Norrköping har vunnit med 69-68. Oj, oj, oj. Vilket drama på slutet.